Ja. Då tror jag att vi är på G här. Och då kan jag få lov att önska hjärtligt välkommen till Arnts Unboxing. Och idag skriver vi 23 januari 2015. Och jag har då handlat med en ny telefon. Med telefon så fick jag ett ubrukt micro SD. Upp till 24 megabit sekunde, 16 GB SD-kort. Ja, nu ska jag inte bruka det för jag har ett som är lite större. Jag har ett som är 230 som jag ska bruka. Det är kvitteringar på telefon. Ska vi se. Och i tillägg så fick jag med en sån här. Galaxy Note 4 SU cover. Allt till sin tid. För vi börjar med boxen här. Och jag hoppas att ni får med er att zooma in här. Allt är bara gulliga gott. Men i så tillfälle så kan jag förtälla er att det står Ultimate Viewing Quad HD. Så det är Quad HD upplysning på skärmen. Superb kamera. 2 GB inbyggd i minne i telefon. Eller så har den en Enhanced S-Pen. Det betyder förbättra S-Pen. Med flera funktioner och bättre funktioner. Eller så har jag standard både HD Voice och Bluetooth och ja. Allt det här, väldigt fin aska. Approved for Nordic Operators. Det betyder att den är, jag tror pina den är norsk den här. Uansett, vi ska packa upp. Och här ligger då the unit itself. Den är brukt men otroligt lite och pent brukt. Vi lägger den till CS lite grann. Men så vi packar upp resten här. Och när det här så ligger det då lite skribblerier. Det här är väl då en sån snart start, snabbstartsguide. Det heter snart start grid. Whatever, liksom. Ellers ner det här. En lyncharger. Den här har ju faktiskt 9 volt. Jag vet inte om du klarar så där. Den har faktiskt 9 volt. Så den laddar 50% av telefon på. Det var 30 minuter. Så det ska vara goden i knallen. Ellers när det här. Då har vi ju en vanlig mikro. Mikro USB till USB kabel. Så det kan vi ju egentligen bara ta ut ifrån ett gode skinn. Vi är klar till uppladdning, men den har man inte så mycket ström på. Lägger vi ner det där. Ellers ner i här är öreputtet till forskjellig størrelse på de här karrene här som är aldrig vitt att bruka. Men det är greit. Lika att de är så krabba in i öra liksom. De är säkert bra lyd innan, men lika det inte. Ellers för att byta ut den här tippa till. Ja, till panna, halspanna. Det kommer bara ligga ner. Ellers, ja, sannsagt så har vi batteriet tycker jag var långt. Kan jag ta det ut. Det är 3220 mAh. Och kan vi bara lägga det till sig så det ska ju ha fram här. Kan vi lägga ner den där, den blir ju inte bra. Och så är det mycket bruk för. Plasten lägger vi över här. Och så kan vi gå över till själva telefonen. Plastik.
pulsmåler og single LED, 16 megapixel kamera, høyttaler, og så fort videre. Samsung står det der. Ja, men jeg får en god holde. Skal vi ta av det her frem? Han var god hold i. Det var ikke noe knusse der, skal jeg fortelle å gjøre. Skal vi se, den jo tynn, men den veldig god på grunn av at den har den kanten her. Spørs hvordan det blir når jeg setter på den mikro... Nei, det her og den her. Jeg ser jo greierne. For det skal jeg ha på der. Jeg kan jo egentlig bare pakke ned den her. Sånn. Så kan vi pakke opp den her også, at det blir sånn... Dobbel unboxing. Den var nog väl egentligen ganska krascha. Kom. Jaha. Tja. Kan jag egentligen bara. Jag är klar. Tja. Tja, tja. Hør så. Når vi gjør det her, så tar jeg kobber her, så skal vi nå. Så skal vi nå bare skifte. Men gå. Så har jeg da et mikrosim her. Som skal inn i der. Går ut i hva som der er. Ja. Og så skal da den der ned i dag. Denne. Så skal jeg bare ta en liten pause her. Ja, tilbake igjen. Og da har jeg da funnet fram et... mikro SD-kort som formodentligvis skal inn her. Går ut i høyre rett. Hvis ikke så blir det noe feil. Så kan vi prøve å sette på dem her. Jaha. Oh, det er en stikk. Oi, hør på den du. Ja. Da kan jeg prøve å slå på. Det har jeg jo glemt å vise resten av denne. Det har du jo på knappen, så har du volumknappen her. De er jo på akkurat her, det var nærmest. Galaxy Note 4, powered by Android. Ja, jeg skal ikke stå på det akkurat. Ja, hva vi skal se om det her? Annet er at det må jo ha en pinnkode og alt sånt her. Så det blir nok en liten pause her ifra unboxing etter alt. Altså, det heter en gang Ventelo. Nå heter det Fomero. Det er liksom der vi har malt. Så da skal jeg finne forhåpentligvis en pinnkode. 8179. Bare slapp av en bit og bytte likevel, det er bestandig. Så, dere ser her, så skal jeg da sette opp det her. Så, jeg setter opp det her, og så be I right back med oppstartet telefon. Be right back. Ja, folkens, da er pikene som er oppe og går her. Med min nye godeste... kan jeg velge bakgrunnen her. Samsung Galaxy Note. Galaxy Note 4. Og så langt så ser det jo
virkelig lovende ut med spill. Må vel aktivere SIM-kortet mitt for at det skal verke. Og da var det vel at jeg skulle skrive en melding her, altså selv. Vis opper, ja, ok, det er flott da. Se her, ja. Kun fornødende oppstår det på grunn av at det er ikke aktivert. Men altså, hva vi skal si om det her? Det her er jo helt vilt. Ok. Nå har du da. Ikke i faen. Ikke nå, jeg vil ikke trykke og kopiere noen bilder her. Nei. Tykk, jeg ser det. Jeg vil det tendenser. Har du da forskjellige moduser. Ja, nei, men altså, jeg kan jo komme tilbake med en sånn her skikkelig synsing efter hvert. Denne gangen så tror jeg faktisk jeg benytter det, for det her er så gedigent at det... Her, ja. Ok, nå ser det ut som jeg må lade noe, 35% strøm, ja. Jeg liker denne væsken, det var litt sånn litt mer forsynt, litt mer bølger mer, Samsung innbrenta, Galaxy Note 4 der fremme. Det skal ikke stå på det. Det skal ikke stå på det. Skulle ikke sagt det. Skulle ikke sagt det. For å sitere han Gygri. Så. Det ser jo folkene med helt lovende sult det her. Så her har jeg fått inn Radio Tordenskade. Skal vi høre om den musikk? Husk på, den kan dere finne på Google Play. Hør her. Lekkert. Sånn. Alt er mulig. Boys, jeg driter i nesa, liksom. Jeg er mye greier å satse inn i. Det er i så fall det som er tydelig. Se hvor mye. Nei. Yes. Nei, men da sier jeg takk for meg denne omgang. Så får vi se om det ikke blir en sånn her ansynsing efter hvert det kommer nye Galaxy Note 4. Hei, og en flaske med promo.